Jag såg att jag har alltid trivts i Sverige och haft ett bra liv här. Och jag är mycket tacksam för allt vad svenskarna gjorde för oss judar under kriget. Och jag har försökt, om någon har bett mig att gå och berätta min historia, så att det är många människor som vet vad jag har upplevt. Och när vi är snart inte många kvar, och från den tiden